Arkitekturupproret bildades 2014 från en grupp som jag startade som är på svenska heter Nyproduktion i klassisk tradition. Sen så var det en medlem i den gruppen som startade den här systergruppen och så har vi samarbetat sedan dess. Och sen resten är ju historia. Arkitekturupproret finns idag i Rumänien, Chile, Mexiko, Portugal, Spanien, Italien, Tyskland, Holland. Det bara växer liksom så här. Så det är människor i hela världen här nu som är så jävla ledsa på allt det fula som byggs. Att den moderna världen är så ful har 100% med ideologi att göra, ingenting med kostnader att göra. Är det någon specifik ideologi du kan peka på som kan stå till svars för det här? Modernismen, den började ju växa fram i mellankrigstiden. Sen tog den helt över arkitekturskolorna efter andra världskriget. Den här ideologin är egentligen att man kapar banden med allt det tidigare. Allt som människor har lärt, all erfarenhet, all kunskap. Drar bara ett streck över och så uppfinner du hjulet på nytt. Dessutom så introducerar relativism. Det finns ingen objektiv skönhet, det är bara betraktarens ögon. Det bidrar ju till att både att de designar fula saker men också att byggherrarna, de blir sjukt glada. Bygg vilken skit som helst. Och så säger någon, ja men det här är fult. Nej men smaken är som baken. Alltså förstår du? Byggherrarna var lika giriga för 100 år sedan, de var säkert girigare för 100 år sedan. Men de verkade inte en kultur som var relativistisk. Så de kunde inte komma undan med det de gör idag. Idag kommer de undan med allt. Ska vi gå vidare lite och kika på lite ful arkitektur? Gärna. Ja. Här kollar vi på renderingen för nya Slussen. Gamla Slussen, ja den var inte så lyckad. Nya Slussen blir ännu värre. Du ska inte ha en bro eller liksom gatuplan som skiner eller glänser. Det är som om du försöker konkurrera med bruden på ett bröllop. Sen nummer 2, modernism skapar en massa döda utrymmen. Den här gräsplätten. Tror du människor seriöst kommer hänga på den här gräsplätten? 9/10 av året kommer det vara kallt och jävligt och blåsigt. Och det är helt öppet, så det är helt oskyddat här. Det kommer ju blåsa in. Bättre, för jag ska ju ändå ge lite positivt som vad man hade kunnat göra istället. Det är att försöka bebygga med lågbebyggelse här, 1-2 våningar. På något sätt rama in hela ett torg här uppe så att det är skyddat mot elementen, så att det blir varmt och skönt på vintern. Och sen också egentligen samma sak här. Att försöka liksom få Gamla stan och Södermalm att vara så nära varandra som möjligt. Så man försöker verkligen bygga ända hit och ända dit så att den fysiska miljön hänger ihop. Vad är det här för promenad? Vem kommer ta spatsera där? Platta tak. Det finns en anledning varför man använder sig av sadeltak, brutna tak. Alltså bara just för att vi bor i ett land där det är mycket nederbörd. Bygger du platta tak då kommer du få problem. Alltså jag blir så provocerad just av alla de här modernistarkitekterna. Just för att de har sina kontor i klassiska hus. Och många av ägarna och arkitekterna själva bor i klassiska hus. Men det här är vad de gestaltar. Det är liksom kognitiv dissonans. Frågar du dem så förstår de inte själva att det är så märkligt att de själva väljer att bo och verka klassiskt. Men de ska rida modernism mot alla andra. Ska vi gå vidare då? Yes. Vad är målet? Vad är det end goal med det här upproret? Vi vill ta ett steg tillbaka till det här ramverket, den klassiska traditionen som heter alltså ett löst ramverk och en arkitekturfilosofi. Ta det och sen när du går tillbaka till det steget och vi behärskar det, då tar du ett steg framåt igen. Och då skapar vi nya klassiska stilar, lika vackra som de föregående, men som uttrycker något för vår tid. Man vill bo någonstans där det är liksom en fysisk utformning som skapar behagligt och så skapar vad man på engelska kallar för community. Att du bara spontant stöter på dina grannar. Att du har en innergård. Alltså det är inte så att du lär känna alla människor, men du har en relation till alla människor. Att du har någonting lokalt där människor vet vem du är. En plats där du trivs och där du vill vara. Och det är ju en vacker plats. Och skönhet är inte relativ. Skönhet är i högsta grad objektivt. Relativistisk idé. Relativism är liksom en hörnsten i modernismen. Det finns ingenting vackert. Och det får ni jättegärna testa på vilken modernistarkitekt. Sätt en vacker byggnad och en ful byggnad bredvid varandra. Fråga dem vilken de tycker är vackrast. De kommer kunna svara på det. Och det är ju huvudförklaringen varför den moderna världen är så ful. För de som ska bygga gestaltaren vet inte skillnaden mellan fult och fint. Vilket land är det i så fall som har hållit sig sann till det här vackra? Alltså modernismen är ju allområdande. Däremot så finns det ju vissa länder som har kommit längre i återgången till den klassiska traditionen där du kan läsa det på universitet där det finns en kritisk massa av firmor och liknande. Även om det byggs tusentals klassiska byggnader varje år så är det ju fortfarande en nisch i liksom hela havet av liksom vad som byggs. Och det är ju det här ska ju bli mainstream. Om 50 år så är tanken att det bara ska byggas i klassisk tradition igen. Alltså det är målet? Ja. Modernismen är en helt onödig byggnadssätt därför att den uttrycker ingenting lokalt.
den är bara idiotisk eftersom den aldrig får lära av tiden före, så gör den hela tiden en massa misstag som kostar pengar, och den är inte ekologiskt hållbar. Alltså vad som gör en byggnad ekologiskt hållbar och klimatsmart, det är inte materialen, det är att vi vill bevara den. Så bygger du en vacker byggnad så kommer människor anstränga sig för att hitta nya användningsområden till den. Det är därför, om du tänker så här, Kvarnholmen, det är en gammal kvarn. Man funderade på att göra ett operahus liksom av en gammal gasklocka. Kan någon föreställa sig att man skulle göra samma sak med en gasklocka från 70-talet eller 80-talet? Det är liksom inte en chans. Så de här byggnaderna är ju sant miljövänliga eftersom varje generation kommer se det värt att bevara dem. Nu bygger du med modernism, så bygger du så fult så att alltså byggherrar vill alltid riva. Alltså jag har inget emot att de är vinstmaximerande. Men alltså deras intresse och stadens intresse är två olika. Ibland så sammanfaller de. Hur ansluter man sig till rebellerna? Ja, det är väldigt enkelt. Det bra med det här upproret, det är ju att det går utmärkt med slaktivism. Alltså du går in på Facebookgruppen eller Instagram eller någon annanstans där kulturuppror finns på sociala medier. Och så likar du bara. Och så börjar du dela. Vad händer då? Du kommer exponeras för en alternativ bild, att det kan se ut på ett annat sätt. Det behöver inte vara fult när det byggs nytt. Och dina vänner gör det också. Så det du gör är att du förändrar liksom samtalet. Att människor blir medvetandegjorda att det behöver inte se ut så här. Det är ett val att det ser ut så här. Vilka är de huvudsakliga motståndarna? 99% av svenska arkitektkåren, det är de som bär hela ansvaret, ingen annan. För de sätter nämligen diskursen. Och sen syvende och sist har de också lyckats oskadliggöra kritik. De lyckats brunsmeta alla som inte vill ha modernism eller klass. Brunsmeta? Nazism. Så att i vilken diskussion som helst så försöker de aldrig ha diskussionen, de försöker döda diskussionen. De försöker kalla det för höger, sverigedemokrat, nazist, fascist, allt sånt där. Och det är ingen slump att väldigt många i den här rörelsen, särskilt många som pratar mycket, har invandrarbakgrund. För vi kan inte bli märkta som nazister. Min mamma är född polska judar, flydde till Sovjet. Min mamma är född i ett flyktingläger i Uzbekistan. En klassisk nazist. Ja, en klassisk nazist, precis. De vill inte ha en saklig debatt. De vill bara kunna döda debatten genom att brännmärka på olika sätt. Men det går ju inte att kalla mig för nazist på grund av min bakgrund. Apropå lite ful arkitektur så sitter vi här med inte den vackraste byggnaden som jag har sett. Man har byggt en förort inne i stan. Det är ju skillnad på ett hem och på skydd mot elementen. Det måste man ju förstå. Så att här har du skapat skydd för elementen. Det finns ingenting pittoreskt med det här. Det finns ingenting familjärt med det här. Det finns ingenting som gör att du känner stolthet och glädje när du kommer hem till det här. Och det är ju den psykologiska aspekten som är så viktig. Vi är ju emotionella varelser. Och vi rör oss, dras till vackra miljöer. Vi är savanndjur. Och när vi började stå på två ben så var det väldigt viktigt att ha översikt över vår omgivning. Så det klassiska gör att den är så läsbar. Den ger oss liksom vi kan läsa av vår miljö väldigt fort. Och det gör att vi slappnar av. Det gör att vi strosar i klassiska miljöer. Medan i sådana här storskaliga, modernistiska miljöer där allting huller och buller och kaos, då går vi bara förbi. Därför att vi känner oss undermedvetet otrygga. I kontrast med den här fula fasaden och byggnaden här så har vi ändå en relativt fin kyrka här också. Är det någonting som du vill kommentera på den kanske? Ja, den är väldigt trevlig. Det är en utmärkt bakgrundsbyggnad. Det är inte så att den ska skrika efter uppmärksamhet. Nej. Det är bara en fin bakgrund. Här har vi ju den här fula byggnaden som vi har hört så mycket om. Det här är så häpnadsväckande. Det är så fult och det bryter ju mot allt vad regler heter. Jag tror byggherren lämnade in det här. Han trodde inte han skulle få igenom det. Han trodde att staden skulle kapa det. Men sen så gjorde ingen någonting och han skrattade ju hela vägen till banken. Du har en massa fasadbalkonger som ingen människa kommer använda. För vi befinner oss vid Ringvägen. Vem vill sitta på en balkong mot Ringvägen? Nej, det är bullrigt och det är inte privat heller. De har ingen innergård egentligen, utan de bor ju liksom i ett torn. Så de har ingen gemensam miljö. Balkonger och fönster. Det finns ingen fasad ens överhuvudtaget. Det blir ju inte bättre av att bakom det så har vi bland det fulaste man byggt på 90-talet. Det här är ondska. Det här är ren ondska. Det här är girighet och dumhet kombinerat. Så du märker att det blåser väldigt, väldigt, väldigt mycket här. Det är för att de här höghusen drar ner vind. Precis nästan till så ser vi en del av, det här är väl en förlängning av Södra station skulle jag säga.
Det är en förort byggd mitt i stan. Det är trafikseparerat, det är överdimensionerat och det är så gräsligt fult så att man vet inte vad. Jag vet inte hur man kan tänka ut en fulare byggnad än den här. Bara liksom färgsättningen också är hur man har delat upp det. Så den tar nog priset faktiskt. Alltså om du tänker så här, gamla arbetarområden. Finns det någon arbetare som bor i Aspudden idag i Stockholm? Finns det någon arbetare kvar på Södermalm? Nej, all gammal vacker bebyggelse som var byggd för arbetare idag ockuperad över medelklass, medan arbetarna själva är liksom tvingade att bo i modernism. Kan du måla upp en liten bild vad som händer när upproret har vunnit? När upproret har vunnit så är de som jobbar på kommunerna klassiskt skolade, alltså alla som beslutsanläggare och liknande. Ingenjörerna är klassiskt skolade och arkitekterna är klassiskt skolade. Då kommer det komma en ny renässans. Städerna kommer börja växa igen. Alltså det finns ingen gräns för vad en stad ska sluta. Utan vi bygger nya stadsdelar precis som man gjorde förr. Och man skapar nya klassiska stilar som knyter an både en fot i historien, i det grekisk-romerska, i det svenska, i allmoge och en blick framåt. Vi vill ha det klassiska ramverket och filosofin. Och precis som tidigare så utifrån den ska vi gestalta nya stilar. Men i början så kommer det vara precis som renässansen på 1500-talet när man återupptäckte antiken. Så måste det ske en del kopiering av etablerade befintliga stilar för att man måste lära sig ramverket, man måste lära sig gestaltning, man måste lära sig också varför man ska göra vissa saker. Tradition är ju oftast en lösning på ett problem som alla har glömt vad det var för någonting. Tills dess att man slutar göra det. Det kommer inte lösa alla våra problem, men det kommer skapa ett Sverige som är mycket trevligare att bo i för det stora flertalet. Som det nu så är det bara de rika som har råd att köpa sig till klassiska miljöer, medan de fattiga är hänvisade till modernistiska.